Daladrivet live presenteras av Almi och Mora Hotell och Spa. Ja, men nu ska vi på i alla fall dagens första gäst, Tepp Lars Arnesson från Malung. Mannen med knät oss under jeansen som har ett brinnande intresse och passion för kultur, turism, design, som gillar också att ta sig an nya projekt och utmaningar. Välkommen hit! Tusen tack! Jättetack! Ja. Kul att du kom hit. Men du, för de som inte känner dig, vem är Tepp Lars? Det är jag. Det är du. Det är jag. Ja, det är du. Ja. Berätta om din resa. Ja, en malungskar. Ja. Som är uppväxt mellan fäbodsomrar och skinnfabriker, kan man säga. Mm. Mm. Ja. Ja. Du har medverkat i flera tv-produktioner bland annat. Kan du inte berätta lite om det? Ja, alltså de har ringt upp och frågat om jag kan vara med då. Mm. Senast så var det i Mästerskaparna för SVT. Där jag var med som expert för... Ja, det var ett tävlingsprogram. Där deltagarna skulle tävla i olika hantverk. Mm. Så då var jag med som expert inom läderhantverk. Mm. Som män i panelen typ? Nej, expert sa jag. Expert, ja. Ja. Precis. Mm. Så det, ja. Men det var alltså fler, tänker jag, med i programmet, ja, för oss det var det. Tittat. Oh, ja. Ja. Mm. Mm. De höll på med papper, keramik, järn och läder då. Mm. Jag tror just det. Att det var det. Ja. Ja. Just det. Så det höll vi på med. Mm. Och jag brinner ju för det här, att få arbeta med händerna. Mm. Att få vara kreativ och att kreativiteten samarbetar med händerna. Mm. Mm. Har du alltid varit det? Ja, det har jag. Det var, när jag var liten så var det ett elände att börja skolan. Mm. För att jag inte fick vara kreativ. Mm. Så när jag var sjuk så det värsta mor visste, det var när jag var sjuk, för då hittade jag på allting. Hemma hela dagarna och bara hittade på saker. Så fort jag inte var totalt däckad av feber då. Mm. Ja. Men du säger att folk snappar upp dig och folk ringer och likaså, du sitter ju här i programmet också för att alla tittare har velat veta mer om dig. Liksom, vad har de snappat upp? Vad tror du? Var har de sett dig? Och är du, jag vet är inte. Är du aktiv i sociala kanaler? Eller? Ja, alltså, ja, jag har ett Instagram-konto och ett Facebook-konto och sådär. Men jag tycker nog inte att jag är speciellt aktiv. Mm. Men hur ser ditt liv ut idag? Du lever på fäboden? På somrarna. Mm. Mm. Jag har tre fjällkor och sju getter som jag mjölkar och tjänar smör och gör ost och sådär. Är det för eget bruk eller för att säljer också? Nej, jag säljer ingenting utan det är bara för eget bruk. Mm. Jag tycker om att vara så självförsörjande som möjligt. Mm. Och då säger jag som möjligt. Jag äter pizza, jag äter skräpmat, jag njuter av läsk från multinationella företag. Absolut, men det mesta som jag äter och dricker vill jag ha gjort själv. Mm. Coolt. Eller ja, inte bara själv alltså, men så närproducerat som möjligt. Mm. Och fler vill ju också leva det livet. Så är det ju. Mm. Absolut. Vad tycker du är det bästa med det livet? Det bästa det är, just nu kan jag säga att just nu så är det tryggheten med det. Ni vet ju hur världen ser ut med galna världsledare och annat som gör att matpriserna rusar i höjden. Mm. Jag vet vad jag har. Ja. Jag kan i alla fall producera all min egen mat. Ja, just det. När jag köper skräpmat så köper jag gärna skräpmat. Därför att jag har de finaste produkterna hemma. Mm. Jag har eget smör, jag har egen ost. En grädde som är fantastisk. Eget kött, egen potatis. Jag har så jag klarar mig. Så... just den här tryggheten är det bästa nu. Mm. Annars så är det oftast det här bara att veta att det här är ren mat, det är frisk mat och den är producerad bara av det överflöd som naturen ger. Mm.
För det är det fäbodlivet går ut på. Mm. När man flyttar till fäboden på tidigt på våren då. Jag ska flytta nästa lördag, är det tänkt. Så då går ju djuren fritt på skogen och betar under dagarna. Och det, alltså om man tänker rent filosofiskt, så är det rätt så häftigt det här att djuren går till skogen och äter av det som vi människor inte kan samla in själva. Mm. Och vi äter inte gräs heller. Mm. Men djuren går till skogen, äter gräset, omvandlar det till mjölk, bär hem det till mig så jag kan göra smör, ost och mässmör. Mm. Häftigt alltså. Ja, det är häftigt. Mm. Och gott. Jag tänker så här, det är så många idag som vill leva ett rörligt liv. Alltså fler och fler skaffar fler bostäder och vill resa mycket och sådär. Hur är det? För det tänker jag att man sitter fast kanske med sina djur och så. Har du någon, alltså, drar du på semester ibland eller? Eller är det fäboden Nej, som är semestern? Vet du, semester vet jag inte ens vad det är för någonting. Nej. Och alltså alltihop handlar ju bara om vad vi prioriterar. Mm. Hela livet är ju bara prioriteringar. I morse så vaknade jag strax efter 5. Jag har 7 underbara små killingar hemma just nu. Några behöver matas med flaska. Men bara den upplevelsen, alltså att få vakna tidigt på morgonen, gå ut och ta hand om djuren, att få ha den här närheten. Mm. De där 2-3 minuterna med en liten killing och hålla i den där och mata den där med flaska. Det är underbart. Mm. Då behöver man inte åka till New York alltså? Nej, det behöver man inte. Nej. Man får liksom meditationen och träning och allting upp i ett kit. Upplevelse. Du lever din dröm helt enkelt. Ja. Hela familjen med på det här? Ja, det är jag och mina barn. Ja. Mm, och de är 18 och 16. Mm. Och ja, absolut, de älskar också det här livet. Så, och nu på dagarna, nu håller vi på att träna djuren för att kunna gå till fäboden. Så min dotter, hon går på skola i Karlstad och sonen i Edsbyn. Mm. Men nu imorgon då så planerar vi att gå till skogen tidigt imorgon bitti och då äter vi frukost där. Mm. Så vi mjölkar och gör i ordning och sen drar vi iväg, tar frukosten med oss och så äter vi den på en myr under ett högt berg. Mm. Det låter ju ljuvligt. Ja, och sen går vi hem. Ja. Och, sen går och så hem. Fortsätter vi med allt annat som ska göras. Och ändå är det mobiltelefonsungdomar, tänker jag. Jaha. Ja. Mm. Och mobiltelefons pappa. Och det också. Ja. Jag är missbrukare av mobiltelefonen. Ja. Du, avslutningsvis bara. Hyllning till de starka kvinnorna. Berätta, du har gjort en hyllning till dem. I fäboden, så de gamla fäbokullorna, de hade alltid en väska med sig. Mm. Sletsisk räppa. Sleke, det är alltså mjöl och salt som man doppade handen i för att korna och getterna fick slicka på handen. För de tycker om mjöl och salt. Så det var för att locka dem med. Mm. Och de där väskorna, de hade de alltid knutna i sidan. Och man styrde de här väskorna av skräpbitar. Men jag tog och sydde fina väskor. Förr så var det bara någonting snabbt som man kunde få med sig och bara att det funkade. Men jag tycker de var så fantastiska, de här kvinnorna som var i skogen. Mm. Och som faktiskt producerade den maten som man var tvungen att få under den tiden när vi var självförsörjande. Mm. Alltså innan järnvägen kom. Mm. Så jag ville göra vackra väskor till dem. Så jag har gjort sådana väskor och döpt dem också efter en del fäbokullor. Mm-hmm. Som har, ja men alltså, vi pratar så mycket om kungar och präster och stora män som har gjort stordåd. Mm. Det är mycket små människor som har gjort stordåd också för att hela familjer ska överleva. Mm. Hur visst var det så att fäbodkullorna var på fäbodarna helt själva med djuren på sommaren? Det var de ju. Mm.
De tog hand om driften alltså. Mm. Männen var ju där för att bygga upp husen, räta upp gärdsgårdar, skaffa ved. De kom upp och slog och sådär. Men själva fäboddriften, det var ju kvinnor. Och de var där ensamma. Och de skulle sköta allting då. Mm. Mm. Fantastiskt. Mm. Fin hyllning. Verkligen fin. Vi är så glada att du kunde komma hit. Tusen tack. Daladrivet live presenteras av Almi och Mora Hotell och Spa.